Tack så mycket, herr ordförande. Vi har under tidigare diskussioner kring Malta försökt också visa lite förståelse för landet. Förståelsen bygger på att det kan vara ganska svårt att hitta en fungerande ekonomi om man är en liten sten mitt ute i Medelhavet. Och det inte finns en stort förråd av naturresurser att använda. Men samtidigt är vi lite oroade just nu av den process vi ser i samband med penningtvättsdirektivet. Vi har hållit på att i samband med penningtvättsdirektivet försökt hitta regler som ska hålla. Och då visar det sig att det maltesiska ordförandeskapet inte riktigt klarar av att fatta klara och enkla beslut om den verkliga ägaren. Den centrala punkten i våra försök att hitta de kryphålen i beskattningspolitiken handlar om att vi hittar den verkliga ägaren. Och om Maltas ordförandeskap inte vågar ta upp den frågan så väcker det misstankar. Misstankar som handlar om att det inte alltid då sköts på det sättet som det borde skötas. Och det finns andra indicier. En annan fråga som kommer upp i penningtvättsdirektivet handlar om vem som är en politiskt utsatt personlighet. Och den frågan är också oskött. Tack.